allihopa. Så vi måste prata. Det hände en grej idag. Jag och Drew var på våra konton på Airstar och gjorde en helt fantastisk video. Fantastisk, underbar. Ja, den var helt underbar. Men så skedde den här hemska grejen att mitt program ville inte ta upp det, utan efter jag har sett hela videon så är det helt svart. Men våra underbara röster finns kvar. Ja, de är kvar, de är kvar. Så nu är det take two med Yes. Laila och Sita. Och never mind alla gula grejer på min karta, bara för att jag är lite oaktiv på det här kontot. Men vem vet, vi kanske liksom skifta lite mellan kontona så att jag blir lite mer aktiv här, vem vet? Precis. Men vi kan ju börja. Nu har ju inte du en sån tjusig häst som du hade på Nej, Tobii. jag hade faktiskt den här vackra guldiga hästen som stod här i den här spiltan förut. Igår kväll köpte jag Nu är honom. de borta. Lilla Goldie på Airstore. Men de är borta nu. De finns inte mer. Nej. De som har köpt dem har ju de här klart kvar. Men de kommer inte uppdateras. Och finns ej att köpa mer. Det var ju de gamla, vad var det? Vad är det du har för något? Akaltike. Precis. Gattike och Appaloosa var det. Ja, det var det. Ja, det var de. Så, take two. Det är dubbla XP på alla tävlingarna nu. Men inte alla tävlingar, utan bara de tävlingarna som är med festivalen att göra. Så dubbla XP, passa på med era hästar nu. Alltså, 800. fattar ni? 800 på alla tävlingarna. Typ. För jag körde ju lätt så roligt, liksom, så att nu vet ju jag att det är 8 även i Jovikstallet. Det gick väldigt snabbt att levla upp hästarna. Ja, jag ser fram emot detta. Ja, så kör på nu och samla polletter, för detta är sista veckan. Så gör allt ni kan och glöm inte någonting. Det är väldigt lätt. Vi kan ju börja smått gå här nu. Ja, vi ska inte läsa allting som du gjorde förra gången. Ja, Nej. nej men precis. Nu får jag ju komma ihåg att upprepa allting igen här. Ja. Men som sagt, det är ju fortfarande, ja, det känns så himla konstigt. Sita och Laila, so are you, men ja, det får liksom bli. Då blir som vi blir. Jo, Ja. men jag kommer ihåg i alla fall en sak som jag sa, och det var att jag hade räknat ihop hur många poletter man behövde för att köpa allt. Ja, den är bra. Den kan du ju säga igen. Ja, det behövs 855 poletter har jag räknat ut. Ja, så ni som kanske, jag vet att det finns flertal som bara sparar på letterna och sen köper allt de sista dagarna. 855 behöver ni. 855. Japp. Och då tänker jag att inte glömma röda snöret, skräpet och sen om behöver ni extra så finns ju att lämna in här till klockan här. Big Bonnie. Ja, Jag Big bara, Bonnie. klockan. Sju om dagen kan man få där. Ja, och ja, men precis. Och kör champ, allting, liksom bara, ja, allting. Allt ni kan. Så kanske ni fixar det. Men vi ska iväg till, vad heter det? Jovikstallet. Bara för att Jajamän. vi ska träffa på en gammal ovän, säga. En otrevlig typ. Sabine i farten igen. Ja, det här blir spännande. Ja. Vi träffade henne lite förra veckan. Och nu ska vi se vad hon faktiskt gör här. Mer eller mindre. Och förresten, nästa vecka, då kommer passafinerna.
Så himla längtar. Ja, alltså det var ju liksom, jag har ju några på Zoe och på ett annat konto. Jag har ett till konto efter, inte i detta. Den här har ingen, så du kanske Sita får se en liten goding. Ja. Ja, ja, Sita är den som blir lite efterlägsen. Starka. Sita. Ja, men jag är ju sån här gylledrake som det heter i den, ni ser ju klubben som Laila med i. Men jag är ju gylledrake. För vi är ju ungefär en 60 medlemmar här. Ja. 60 plus medlemmar faktiskt. Och så då är jag gyllendrake och då får jag vara med i en annan klubb. Varför så är jag ju bara i plats så att säga. Men då måste man vara med i, vad är det? Ett halvår? Ett halvår och sen så måste man uppfylla lite andra krav. Det är för aktiva, tidigare aktiva medlemmar som så vill vara kvar i gemenskapen så att säga. Precis. Mm. Yep. Så det är en väldigt fin idé tycker jag. Ja. Okej, men då kör vi här. Ja. Jag pratar med Alex. En tävling rensar verkligen tankarna. Så vad tycker ni? Ska vi smyga oss in i ryttargänget? Let's do it. Japp. Det är en sak som oroar mig lite grann. Om vi går nära Sabine så finns en risk att jag inte kan behärska mig. Jag skulle vilja sappa henne. Bara en liten blixt, men jag skulle verkligen vilja det. Oj, du har en poäng. Jag vill inte veta hur jag skulle reagera om jag träffade henne. Inte efter allt hon har gjort. Sant. Vad känner du inför att konfrontera Sabine? Tre olika val. Vi kan ju ta olika då. Ja. Jag skulle göra det för Aids beskyddare. Jag kan göra det om skriver mig inte. Jag verkar vara den enda kvar så kan jag ta jag kan göra det om skriver mig inte mig. Sabine har inte en chans mot dig, det är jag helt säker på. Fick jag. Mm, då tar jag verkar vara den enda kvar som kan göra det. Mm. Sabine har inte en chans mot dig. Ja, det är samma. Ja, okej, det är samma. Okej. Får prata med Alex igen. Linda har rätt. Dessutom är hon så självupptagen att hon aldrig skulle ifrågasätta dina motiv. Okej. <Okay. laughs> Och vi får ju nu också till gubben. Eller vi får ju XP till oss. Det glömde jag säga. Så nu får vi äntligen lite XP. Yay! Lycka till, hemliga agent Sita. Blink, blink. Konstitution. Ja, men alltså, det är väl så här, hemliga agent Sita. Känner du till Modesty Blaise? Nej. Modesty Blaise, en av mina favoritserier. Jag vet inte, just redan Sita. Ja. De kallar, första gången som de översatte den till svenska, så tror jag den hette. Ja, så heter hon agent Sita. Jo, hemliga du skickade en bild till mig. Ja, just det. När jag var sjuk en gång så skickade du en bild till mig på hemliga agent Sita, det kommer jag ihåg. Ja, just det. Ja, nu blev jag så här, Modesty Blaise, I love it. Okej, vad roligt. Ja. Ja. Okej, så här har vi henne då. Oh my god, alltså då ser jag verkligen mamma, okej. Okay. Alltså hon är ju värsta, hej. Du ser lite läskig ut och stark och stor och jag är spinkis här. Typ. Nej men oj, titta vad hästen har släpat in. Ser du inte att jag är upptagen? Det är uppenbart att du inte är här för att ansluta dig till mig. Gå därifrån, Sita. Ja, klart jag vet vad du heter. Jag vet allt om dig. Vad gör du här förresten? Okej, här var det många. Sluta tortera de stackars ryttarna. Mordet att visa det här omkring. Jag är bara lite nyfiken. Har du varit på gymmet? Den måste jag ju ta. Har du varit på gymmet? Okej, har du varit på gymmet? Hur så? Vill du ha mitt träningsprogram eller? Glöm det. Som så mycket annat på Jovik är hemligheten bakom min styrka en välbevarad hemlighet. Okej, vilken ska jag ta då? Sluta tortera de där stackars ryttarna! Vadå tortera? Verkar de inte ha kul eller? Just det, de har superkul. Det går inte att säga detsamma om dina vänner fast i druidernas ledband och deras föråldrade sätt. Jag ger de här ryttarna ett alternativ till alla sockersöta mesklubbar som sprider över hela ön.
Är det samma? Får du samma nu? Ja, just det. Okay. Ja, gud vad kul. Alla är inte ute efter att gå med i en fläckfri bästa vänner för livet klubb där alla bär kompisarmband. Hon ska starta en klubb där man bara kickar folk så där utan vidare. Ja. Kanske, eller? Ja, kanske. Självklart har ryttarna inget på kan och mig. Glöm det. Va? Är du förvånad över att jag inte håller saker hemliga? Trodde inte att jag skulle vara mer diskret om jag ville dölja något från dig och dina vänner. Ja, om du tänker lämna mig i fred så kan du lika gärna göra lite nytta. Roa mig i sida. Du rider ju alltid runt med det där i den älskande ödesryttarna. Men har du vad som krävs för att nå en nivå av ryttarprestige som de flesta bara drömmer om? Visa mig vad du kan. Gör precis som det här ryttarna gör och visa upp dina ryttarfärdigheter för mig. Okay. Min level 1 häst. Ja, min level 3 faktiskt. Det är Robin Hoof. Ja, bra. Ja, Robin Hoof. Ja, visst. Robin Hoof. Jag har ju Little John. Sita på Robin Hoof. Om du imponerar tillräckligt på mig så kanske jag utmanar dig på en tävling. Låter kul, va? Kul kanske inte är rätt ord att använda, men ja. Okej. Då fick vi 50 till gubben. Alltså jag kanske går upp i level här, vem vet. No. Det var inte dumt. Level 19 fortfarande. Jag känner mig lite efter. Jag visste att du skulle gå med på det. Nyfikna, präktiga helylliga typer. Är det lätt? Nej, helylliga. Du sa det till mig förra gången och jag kommer fortfarande inte ihåg det. Präktiga helylliga typer är det lättaste att bryta ner. Är du inte sådan, eller? Ja, men bevisa det då. Ja, alltså, jag och svenska går inte ihop, så det är jättebra att Drew/Laila är med mig här, så hon typ korrektar mig. Autokorrekt kallar jag mig. Ja, precis. Hon är min autokorrekt här när jag inte kan läsa riktigt. Nej, det ingår ingen dressyr. Jag tror inte att du har vad som krävs. Alltså, jag gillar dressyr, så hon är lite taskig här. Precis. Och den här klubben kan gå på led. Ja, vi är faktiskt jätteduktiga och tävlat i det här. Ta dig runt den här hoppbanan. Ge allt du har. Om du lyckas kanske jag ger dig en andra utmaning. Okej. Okay. Oh, 200 till hästen och 25 till mig. Nice. Och på lättare. Det är så. Oh, den här hoppbanan ser ju... Alltså... Jag gillar inte den här. Det är, hur ska man komma runt här utan att hamna utanför? Häst, du får snabbt. Typ tvärnita med hästen. Men hallå. Jag kör i kort galopp. Ja, men alltså det går inte snabbare. Jag tror min tulta, jag har ingen aning. Nej, det är kort galopp. Nej, men den har ju den där, den islandshästen har ju liksom typ... Någon slags typ konstig pass. Ökat. Ja, men jag tror att det ska vara pass, fast det, eller om det är ökad tult. Det är svårt att säga. Nej, för snabb igen. Alltså, Isis. Jag kommer inte klara det här. Jo då. Oj då, där följer tre bommar. Så. Ja, vi kom runt. Så länge vi kommer i mål så är jag nöjd. Ja. Ska vi se, då vill Sabine prata igen. Grattis, du tog ditt mållinjen. Va, vill du ha applåder? Det krävs mer än det där. Ja, men det håller jag lite med om. Det fick jag till Annis. Första testet gick bra, men hur ska det andra gå? De flesta ryttare som försökt har misslyckats. Men den här utmaningen, blir du en av dem? Rid i slalom runt bommarna. Snabbhet är inte till hjälp här. Men vi får mycket XP. Ja, 25 och 250. Nej. Japp, yep, det är bara att köra. Ja, okej. Okay, kom igen, hästis. Nu ska inte jag göra samma misstag då som eftersom det här faktiskt... Som vi redan har gjort det en gång så vet vi ju lite. Men ni ser ju att vi är typ sämst ändå. Stackars Drew fick göra om den här tre gånger. Va? Jag sa ingenting då, men nu kan jag avslöja det. Därför att jag körde så fort så att jag fastnade och gick in. Men hon säger ju att snabbhet inte är en grej. Du får ju lyssna på Sabine. Man kan väl inte lyssna på henne heller? Jo då. Jo. Vissa grejer kan hon. Okej då. Oh my god, alltså nu är jag på tillbaka vägen.
Jag har en känsla av att det blir längre, liksom kortare och kortare mellan de här. Det är jättekort mellan dem. Men det känns som att de första är det längre emellan. De är liksom inte på samma avstånd. Det är något lurt med dem. Nej, men det är Sabine. Det är inte konstigt att det är något lurt med dem. Jo, men det är det. Det är så. Titta, de är jättetätt i slutet. Ha! Avslöjad. Nu ska vi kolla här. Ja, ser ni? Tätare och tätare. Mm. God. Det var ju jättejobbigt. Ja, det var därför man tyckte man var med. Alltså, blev jag bara sämre och sämre? Eller typ så. Luring. Okej. Va? Du klarade det? Det där att vi den här veckan har lärt ett och annat om ridning trots allt. Jajamän. Det där var bara uppvärmning. Nästa test, det är på riktigt. Hej då. Åh, nu är det bara, nu är det inget test, nu är det bara till mig. Om du visar dig värdig är det här så kanske jag tar det på allvar. Men först vill jag att du funderar på en sak med mig en stund. Det är sorgligt, eller hur? Det här ynkliga spektaklet i festival. Alla dekorationer och leende ansikten. Det är en fet bluff. Bräckligt som vårt kartong. Ta närmare titt, vad ser du? GD fortsätter att förstöra miljön, pumpar upp olja som förorenar fälten och tar över mark som inte är deras. Ridklubbar utger sig för att vara välkomnande och vänliga, men i själva verket ligger det i luven på varandra. Vissa kanske kallar det för rivalitet, men egentligen är det rent förakt. Oh my god. Det travar runt med en skenhelig attityd och bara, vår ridklubb är så himla bäst. Vi är som en familj. Usch, jag blir spyfärdig. Den här ön saknar en riktig ridklubb. Ett ställe där vem som helst kan visa sig värdig, rida tillsammans och dö tillsammans. Om inte, äsch, det spelar ingen roll. Jovik är en mörk plats, men alla låtsas hellre att det inte är det. Bara för att fortsätta med sina små lugnar. Det stannar i sin fantasibubbla och undviker alla som tycker annorlunda. Så vad säger som att vi skakar om dem lite, slår hål på falskheten och låter dem smaka på verkligheten. Jag säger inte åt dig att sabotera festivalen. Faktum är att jag inte säger åt dig att göra något alls. Men istället vill jag fråga dig. Tänker du bara sitta där och tolerera den här falska uppvisningen av glädje? Eller kommer du att göra något så vågat att du inte fattar vad som händer? Oj. Ja, men jag blir mer och mer intresserad av Sabine. Jag med. Alltså ja. Att hon vänt sig på något sätt. Liksom. Att hon börjar bli lite mer liksom, intresserad. Ja, men, ja. Du behöver bara säga till. Eller så kan vi låtsas att vi aldrig haft det här samtalet. Och du kan kila tillbaka till dina vänner. Så det är också en grej, liksom hon bara, vi kan låtsas att inte så hon bryr sig på något sätt och det är lite läskigt att hon bryr sig. Ja, det var, och spännande. Alltså, ja, det är spännande. Hon är, alltså, det är helt omgjort verkligen, det är inte bara utseendet. Ja, nej. Det är inte bara utseendet utan hur hon beter sig och hur hon känner för klubben till exempel liksom rida tillsammans, dö tillsammans liksom, ja. För livet. Ja, inte precis. Bara liksom för show, eller om man säger så. Ja, precis. Nej, det är jätteintressant. Verkligen. Ja, nej, man blir intresserad av hennes karaktär nu. Mm. Toppen. Jag kände på mig att du inte var totalt indok. Hej. Jag tog rätt. Indoktrinerad. Av ödesryttarna än. Är du redo att göra en offensvågat? gå med på att sabotera ryttarfestivalen eller inte? Får man 50 till gubben och 100 yes, plus då på lättarna. Men frågan, gör vi vad som helst för 50 XP? Ja, vad gör vi? Så här ligger det till. Ingen vaktar grisarna på Sandfieldgården och grinden till deras inhägnad är väldigt ranglig. Det skulle vara lätt att någon att bara gå förbi, råka öppna haspen och släppa ut dem. Men grinden är där och grisarna längtar efter att släppas fria.
Det vore synd att inte låta dem delta i festivalen, eller hur? Okej. Okay. Ja, så okay. Samfundgården är ju här uppe. Så då går vi dit. Nu vet där det finns ju en liten grishage här. Ja. Det här. Väldiga grisar. Här. Oh. Sabine har rätt. Grinden är ganska ranglig. Många skulle få problem om grinden öppnades. Men å andra sidan verkar det ganska kul. Ska jag låta mig styras av henne? Då kan man välja, ja, hon hade verkligen rätt om attityden här omkring. Eller punkt, punkt, punkt. Eller nej, hon är ond. Jag tar nej, hon är ond. Vilken tar du? Jag tar nog, ja, hon har verkligen rätt om attityden här omkring. Okej. Okay. Hon ska vara ond, men det hon sa var ändå sant. Oavsett så är det mitt eget val. Hör jag då? Jag tar nej, hon är ond. Mörkerryttarna är onda. Jag skulle aldrig ens överväga att lämna i din väg. Och sen får jag också, oavsett, är det mitt eget val. Okej, okay, så okay. Då är det liksom, jag öppnar grinden och släpper ut gästarna. Eller det är värt det, jag låter grinden vara. Är det inte värt det? Eller, ja, det är inte värt, jag låter grinden vara. Okej, okay, tar du den övre, tar jag den under då? Okej, okay, jag öppnar grinden. Nej, jag gör det. Grisarna. Fast du kanske inte var det bästa. Men... gör hon, vad händer? Hon är jättesan. Springer omkring. Åh, gulle. Ska jag ta min, eller? Mm. Det är inte värt det. Jag låter grinden vara. Jag går tillbaka till Sabine. Jag gör inte det här. Va? Slut? Då händer inget mer. Okej. Okay. Så du får gå tillbaka till Sabine nu? Ja. Okay, nu. Vad är grisarna, då? Grisarna rymde. Vilken röra. De sprang till Jovikstallet, tror jag. Okay. Det var lite så här scen man fick se. Så sprang de iväg till Jovikstallet. Vad gulligt. Den fick inte jag se. Nej, du får kolla på videon sen. Ja. Ska vi se. Går vi till Sabine. Och hon säger, så du är tillbaka, intressant. Och då fick jag min XP. Allvarligt, jag är förvånad över att du inte bara stack. Och nu då, berätta för Sabine vad du har bestämt dig för att göra eller ljug. Ska en av oss ljuga då? Så du gjorde det verkligen? Ja, det gjorde jag. Mm. Vilken chock. All den här Aiden-hästdyngan har tydligen inte stigit dig åt huvudet. Det är uppfriskande att ha någon annan här som ser världen på samma sätt som jag. Okej, nu har jag inte tid med det här små lekarna längre. Det är dags att jag återvänder till de andra ryttarna så att jag kan lära dem ett och annat om riktig hästsport. Okej, då ska jag köra nu. Ja. Självklart, inom parentes, ljug, för jag gjorde det ju inte. Ja. Jag trodde inte att du skulle göra det, men jag förväntade mig verkligen inte att du skulle ljuga mig rätt upp i ansiktet. Jag vet inte om jag är imponerad eller sur. Lite både och faktiskt. Ja. Och sen ska jag säga, bara, varför är du fortfarande kvar? Och så kommer det några andra. För vi skulle ha en tävling, sa hon ju. I början att vi, om vi gjorde det. Just det. Och då var det den där tävlingen då. Redan jag ska slå dig. Eller du lovade min tävling. Du är väl en kvinna som står vid ditt ord. Eller hej då. Jag vill ändå inte tävla mot dig. Jag tar nog... Du lovade mig en tävling. Du är väl en kvinna som står vid sitt ord. Får hon verkar vara det? Ja. Och då säger hon... Ja, det är jag. Nåväl, jag lovade dig en tävling och en tävling ska du få. Du och Robin Hoof kommer ångra att ni utmanade mig och Khan. Okej, då kör vi. Hej då. Jag vill ändå inte tävla med dig. Nej, vänta! Tävlingen, vi kör. Va? Är du orolig för att jag kan ska slå dig och Light? För det borde du vara. Som du vill. Vi rider härifrån runt en mur om gärdade staden Jarlheim och tillbaka igen. Inga knep och fula trick och det där vänner får absolut inte lägga sig i. Men
det här är ingen tävling. Du fattar det, va? Det finns inte en chans i hela Pandora att du någonsin hinner ikapp mig. Tänk på det här som en jakt. Försök hålla dig tillräckligt nära oss så kanske du lär dig något. Visst är det så, min eldiga springare? Du vet att du inte har en chans, va? Det blir bara kul att släpa med dig och se efter hur mycket du klarar. Vi får mycket på lätter. Yay. Verkligen. Kom ihåg att den väldigare skillnaden mellan mig och dig är att jag föddes in i det här. Du snubblade in i den här världen av slump. På min signal rider vi. Yes. 500 till hästen, 100 till gubben och så 100 shillings. Plus vi får en tävlingsbar jacka. Och så går mitt alarm. Och paletter. Det var inte dåligt. Nej. Och nu kör vi tävlingen. Okej. Alltså, hur snabb är människan? Alltså, jag ser ingenting. Nej, men alltså typ. Jag ser en annan ryttare framför mig. Jag ser dig. Jag ser en annan. Jag tror det är en islänning. Vänta, nu såg jag en skymt. Ja, men man ser typ skymten av mig. Där var hon igen. Hopplöst efter det i alla fall. Ja, men jag är ju långt efter den här. Det ser man. Där är hon. Springer upp här. Vad är jag långt efter med min lilla level 2 häst? Tunna. Hon kastar tunnor på mig. Taskigt. Inte snällt, det är snällt. Någon gång kommer. Jag var där framme nu. Säkert. Det är bara... Nej, men alltså hon står och väntar. Hoppat av hästen och allting. Man bara, okej. Okay. Ja. Så då lever vi. Ja, inte lika snabb som man är. Jag är förvånad att du lyckades hänga med mig. Mer eller mindre. I alla fall. Ta det här. Bär dem framför dina vänner om du vågar. Okej, då fick... Oj, men jag cyklar på det väl. Nej. Jag ska se. Tillbaka till ljusa sidan. Varför är du fortfarande kvar? Fick vi 75 extra till? Och så... Alltså det är hur många poletter som helst. Jättebra. Så det är den här tävlingen man kan göra då. Ja. Dagligen. Så fortsätt med den. Men du, kolla vad man får. Va? Du måste ta den, kolla vad man får. Holy. Okej, kör den här hela tiden. Ja, precis. 1000 XP till hästen. Yay! Ja, ah, men vi går och tar den gula. Vi tar den sen. De behöver inte se det. Vi behöver inte visa den en gång till. Ja, ah, nej. Vi kör inte upp till det. Men tusen XP. Ja, hurra. Du var borta så länge. Vi blev oroliga. Jag var på väg att rusa in och sappa henne. Alex, jag överdriver. Vi visste att du kunde hantera Sabine. Så, vad hände? Vad har du fått reda på? Nu är det 3 stycken här. Hon utmanade mig på riduppgifter. Vi red tillsammans. Vi hade faktiskt kul. Det var hemskt. Sabine är mobbare. jag tar den första. Hon utmanade mig på riduppgifter. Det var ju det hon gjorde mer eller mindre. Så det var hon har i görningen. Samla styrkor för att skapa någon slags ryttartrupp eller något. Vilket är du? Jag tar faktiskt, vi red tillsammans. Jag hade faktiskt kul för att jag tyckte jag blev lite så här
Ja. Intrigued av Sabine. Eller Sabine. Ja. Det är inte tillsammans, jag hade faktiskt kul. Laila, säg inte att du faller för Sabines smyckel. Jag vet att hon verkar cool och så, men hon har en skurkaktig sida också, eller hur? Men samtidigt såg det inte ut att ha det så hemskt. Det faller förmodligen för Sabines smyckel och manipulation. Ingen vet om hon är här för att göra något riktigt elakt eller inte. Tja, hon är inte här för att göra något gott. Varför tror du att hon är här? För att skapa problem. Hon samlar folk och organiserar inför något. Även elaka tjejer vill ha folk att träna med. Jag kommer ta den sista, för det var ju det hon typ sa till oss. Ja, precis. Ja. Nej, jag köper inte det. Riktigt så enkelt kan det inte vara. Så det är mal som en ål. Okej, då tar jag... Hon samlar folk, organiserar inför något. Hon försöker säkert hitta nya offer eller marionetter att manipulera. Jag gillar inte det här alls. Jag får så många dåliga vibbar. Ja. Okej, Linda. Tiden får utvisa om det där ryttarna är fast i hennes grepp. Vi är 75 till gubben och raga. Alltså, gud vad många paletter. Ja. Ja, men alltså. Nej. Det är det, ja. Då kanske man ändå klarar de där 855. Får se. Här har jag 621, så att ja. Nu har vi en tävling till, så att ska vi titta på de andra hästarna som försvinner? Ja, men det kan vi göra. Så vi kan ju åka till Morland då. Där. Jag bor där, så jag bor alltid i Morland. Hej då! Hej! Bye! Jag ska ta den här gratisbussen. Ja. Nu vet jag vad vi glömde göra, men det kan vi göra även i Morland. Så. Mm. Och det var ju att titta på det nya interfacet igen. Just det. Alla har nu fått det nya interface på så att man kan se hur det här som halva av alla spelare fick. Jag ska visa er. På den här analysen till exempel. Det här. Hur man kan se olika nystående vila, skritt och trav till exempel. Gör det på lipisanarna eftersom de försvinner. Ja, det kan jag göra. Alla har nu fått dem och de finns endast på de som är på festivalen just nu. Men detta är vad de har börjat med, varför de vill få det lite mer... de vill få hästarna helt enkelt att vara lite mer personliga. Vilket jag tycker är helt underbart. Ja, det är jättebra. Ja. Är det. Ja. Och här kan du också byta till exempel den vita. Men ni får tänka på att om ni byter till exempel till den vita eller till den grå eller så vidare. Och sen klickar ner. Jaha. Då kommer den vita stå på båda ställen. Så om ni ser att man har dubbla hästar. Klickar de på den. På en av dem. Liksom, och så ser ni, okej, det var tre som stod här. För det är en sak som fortfarande inte är riktigt. Men jag menar, den är ju under liksom, vad ska man säga. Den håller på att fixas liksom. Och man kan även byta HRM eller man innan. Man kan se andra raser som är i närheten här. Och sen så kan man också. När man väl har köpt hästen. Jag vill inte köpa hästen. Men när man väl har köpt hästen. Så kan man välja om det är stor, hingst eller valack. Och allting sådant. Så att den är liksom ready. Kan du inte gå, har du gått igenom animationerna? Jag tänker eftersom det är väl till de här. Ja, det, jag gjorde det. Jag kan göra det här uppe. För de här lipisanerna kommer försvinna efter denna veckan. Sista veckan på festivalen. Och kommer aldrig mer tillbaka. Så tänk på det ifall ni vill ha någon av dem. Om ni samlar på lipsanare. Samlar på något. Eller, precis. Flugskimmel har vi ju här. Ja, precis. Den är lite speciell också. Mm. Tycker jag. Ja, men där har vi skritt. Deras trav. De är väldigt fina faktiskt. Men här lås. Tyst.
Kortgaloppen. Och så galoppen. Och stamgalopp. Så man kan se alla. Och speciell rörelse kan man också se. Det visste inte jag om. Speciell rörelse. Woho. Ja. Och sen så kan man... Det är den där, men den där som jag skulle vilja är att man kunde typ liksom dra på den typ och vrida på den och se båda sidor. Ja, då får du hoppa ur och gå runt en stund. Ja, precis. Då får man ju liksom kolla på... På det gamla hederliga sättet. Precis, som vanligt liksom. Ja, men så. Vi får säga hej då till lipizzanerna. Nästa efter veckan så finns det inte mer. Passa på. Hästen som Leila rider nu finns inte mer. Så listen, men ja. Sita fick inte någon sån. Jag vet inte om Sita har en sån faktiskt. Jag har ingen aning. Kanske har en sån innan. Ja, men precis. Jag vet inte om jag köpte någon lite. Jag samlade ju på Cremello så jag var ju tvungen att köpa den här. Ja, det... Jag hade ingen val. Ja, nej, det är klart det fick jag. Ja, men då tackar vi så mycket för oss. Så ja, säger vi helt enkelt hej då för denna gången. Hej då! Ja, ha det så bra allihopa. Bye bye! Ja, bye bye!